Så jag kommer visa hur jag använder någonting som heter laserdatanedladdningsskog från Lantmäteriet som är gratis. Det är LIDAR-skannade punkter och den har precision mellan 1-2 punkter per kvadratmeter. Så om vi går in här så ser ni att det är som rutor här. Var det ruta är 2,5 gånger 2,5 kilometer. Så vi kan göra så här. Kantfiler ja. Och sen indexrutor klickar i karta. Så då ska vi ta. Nej. Det är. Här är vi. Här är den här sjön. Då är den här rutan då. Klickar där. Och det är gratis att ladda ner. Jag kommer inte göra det nu. Men det är så jag har gjort. Okej. Okay. Ja, då ska vi. Då har jag laddat ner det här. Jag har det här som en fil. Och vi ska använda ett program som heter Cloud Compare. Så. Och då ska vi öppna den här filen. LAC är en komprimerad version av LAS. Men vi öppnar den, trycker apply. Och här är bara att den gör om ett nytt koordinatsystem. miljoner punkter. Så då har vi, som ni ser, är det scalar field point sourced. Alltså det är när den skannat det med ett flygplan. Det är tre olika skanningar. Men då kan man visa det här som intensity. Och då är det grayscale. Vi kommer använda oss av något som heter classification. Och den delar upp mark, växtlighet och sen så även broar och vatten. Det här röda är en bro då, som ni ser. Och sen så ska vi ska separera de här tre delarna. Så att då gör jag, tar den. Jag ska bara kolla på en fusklapp här. Subsampling 2. Där. Okej, okay, men då börjar vi med en subsampling, tycker jag. Behöver inte ha så mycket detaljer. Annars ska man göra en separation innan. Men vi gör en subsampling innan då. Och då är det 2. Så, och om vi tittar på point source så. Just det. När vi ska välja den här classification. Ja, då ser vi att vi har hur många punkter nu? 2,5 miljoner. Mm. Ja, jag tror jag gör på ett annat sätt. Vi gör om det här. Då har vi den här. Och sen ska vi dela upp i olika klasser då. 1-2 är växtlighet. Jag trycker man på den här, filter på bara välj 1-2, export. Och då kan vi kalla det här för växt. Så väljer vi den här. Och då tar vi från 2-3, då är det marken. Och så tar vi 3. Det står 18 här, men vi kan ta 18. Och sen samma sak här. Export. Så då har vi
tre olika saker här. Här är vattnet. Vi kan sätta på en RGB här. Bara en färg. Så har en enkel färg. Och sen har vi marken här. Som ser ut så här. Och här ska vi göra någonting som heter. Vi ska få en höjd gradient. Så då gör vi scalar field. Export coordinate. Då är det Z som är höjden då. Då får vi det här. Och då ser vi det 130 till 261 meter. De här högsta punkterna. Ja, då har vi de två klara. Och sen har vi växtligheten. Och här ska jag använda marken för att jämföra höjden av marken gentemot trädens höjd. Så då ska jag skapa någonting som heter en typ av close simulation filter. Och sen så där är det 2 meter resolution export cloud mesh. Ja, nu jobbar för fullt. Så. Och om vi döljer att ta bort de här punkterna då. Här är själva meshen. Jag kan ta bort det här. Och om man jämför meshen med det här är liksom en yta. Nu ska vi jämföra meshen med växtligheten. Då väljer vi de här två och klickar här compute cloud to mesh distance. Ja, här är hur många processorer den använder. Man gör så här. Så nu är den klar och om du tittar på cloud, vi kan dölja meshen här, då är det här, ska jag kolla för då har vi någonting som är sine value här. Och då har vi, det blir ett något fel, men trycker minus en meter till, vi säger 40 meter. Eller 35 meter. Så vi gör samma sak, eller vi tar 40 meter. Och gradienten är också minus 1 till 40 meter. Så ser ni här att det blir röda punkter. Alltså det som är rött. 40 meter och sen så är det 0 meter i de här. Så då har vi gjort så här klart. Så nu ska vi bara subsampla det här. Och vi ska göra en till grej på marken här. Jag vill subsampla först. Då gör vi så att vi trycker på den här. Och sen så ser vi hur många, vilken precision det ska vara. Det ska vara en meter eller två meter. Vi ser. Säg 2 meter här. Så, och det här är, ska se hur många, 2,3 miljoner. Det blir jättebra. Och sen gör vi marken, gör vi samma sak. Subsampling 2. Och det som var övrigt. Ja, jag kan göra på en då. Subsamplinget. Så då har vi de här tre som jag ska använda. Ja. Ska bara titta om det är något mer vi behöver göra. Ja, nej, men vi exporterar den här var för sig som PLY. Jag trycker save. Lägger i blender här. Och sen så PLY mesh. Kan jag kalla det här för. Växt. Binary. Mark.
Så då har vi de här tre olika filer. Kan vi öppna Blender. Och då har vi en. Får gå in här. Documents extra. Här har vi en fil då. Som jag har. Ja. Och vi ska importera clouden här. Och då är det viktigt att vi lägger in några objekt här. Så den kan. Allt. Så då kan jag kalla den för mark. Växt. Så då ska vi ta börja med marken här. Och det är en plugin som heter Point Cloud Visualizer. Ta in marken här. Och då ska vi ta Scalar. Och då kan vi ta den här höjdpunkten. Och ja, det här är höjden 130-216 meter. Vi kan välja olika färgschema. Blue, green, red. Så här. Okej, okay. Och sen så kan vi ta växten, lägga in här. Och där kan vi väl också assign the distance. Och sen kan vi välja här. Blue, red, orange. Kanske var bättre. Ja, och sen så övrigt ska vi ta in också. Och då väljer vi, det är RGB här så att vi behöver inte ha någon scaler. Ja, då har vi de tre lagren här. Vi går tillbaka till växt här och då skriver jag minus 1 till 40 meter hade vi. Så, då får vi bra. Och det är storleken på pixlarna, här kan vi välja 2. Så. Ja, då har vi vår cloud-data här. Så nu ska vi placera ut vindkraftverken på den här. Så då döljer jag växtligheten. Och sen är det någonting som heter Place 3D Cursor. Så då klickar jag här till exempel. Och det här Z är höjden över havet, 249 meter. Så. Och sen så väljer jag vindkraftverket. Det består av flera olika delar, men den här basdelen är den första man väljer då. Sen gör jag selection to cursor. Så. Och jag har någonting som man kan styra. Kan styra riktningen på vindkraftverken. Så här. Och då styrs, där är vinden från norr liksom. Ja. Och sen ser den animerad så här. Men vi kan bruka blåsa från sydväst så. Då gör vi så att vi. Nu har vi placerat ett vindkraftverk. Då blir det view. Här är det viktigt. Ja, just det. Vi placerar ett till då, eller två till kan vi göra. Då väljer vi mark här, place 3D cursor, så. Och så tar den här och select hierarchy. Och sen så gör jag ovanifrån Ctrl D. Då gör jag en kopia här. Och sen är det viktigt att välja den här. Och sen selection to cursor. Nu har jag ställt den här. Vi kan lägga en till. Ja, här blir bra. Och så tar vi den här. Select hierarchy. Den här ska jag välja. Så, nu är de placerade på exakt på ytan här som ni ser.
Då ska vi bara välja se till att det rotationen att bladen är så där. Tycker jag låter bra. Och sen så ska vi lägga in tre olika punkter här. Så att vi när vi importerar det i Cloud Compare. Så då tar jag välja marken här, place 3D cursor. Och så lägger jag in en plane som är en meter gånger en meter. Så. Så, sen så gör vi en sista. Okej, de tre plan. Ska vi lägga dem bland snörorna. Så, nu ska vi exportera de här tre punkterna och de här snörorna. Export som PLY. Kallar för, ja, det blir bra. Och sen selection only. Det där. Så, nu har vi det klart. Sen ska vi ta in i Cloud Compare ska vi ta in den här de här snörorna. Trycka open. Och den här. Bara klicka apply på allting. Så. Titta ovanifrån och väljer den här så ser ni att den är ja, det är bara att jag flyttar den hit upp då. Då ser ni att snörorna här är med. De är som en mesh. Det jag ska göra nu det är göra om den här compute sample points on mesh. Så den sitter så väljer jag varje meter. En på varje meter. Så nu har vi dölja meshen här och då har vi bara cloud här. Och den här ska vi har en färg på. Sätt unik. Så har en vit färg. Välj. Så nu har vi allting är mesh. Och allting är subsamplat. Vad är det mer vi behöver tänka på? Hur många. Det här blev 22 000 punkter. Det vi ska göra nu. Det är att baka in. De här color value till RGB. Och då har jag den här. Växt. Väljer. Scalar fields och sen är det convert to RGB är det no så nu är RGB så kan jag fortfarande välja scalar field men jag har RGB här och marken döljer växtligheten marken ska vi ha någonting annat här på marken så ska vi välja någonting som heter det här någon typ av shader. Okej. Så kan vi välja en viss illuminance. Och sen så har vi yellow brown. Det blir bra. Ja, man får med lite detaljer sådär. Och sen ska jag lägga något här. Scalar field. Convert to RGB. No. Så då är det satt här på RGB, RGB och vi hade övrigt här som var på RGB också. Och snörorna är på RGB. Så nu har vi allting klart här. Så då ska vi sätta ihop de här fyra lagren till en cloud-fil som vi kan exportera. Jag ska bara kolla att jag inte har glömt någonting. Okej. Okay. Blender. Okej. Okay. Det blir bra. Vi tar de här fyra.
Så gör vi merge multiple cloud. Nej. Så, och då är RGB alltihopa. Så har jag bara valt den och trycker spara här. Och då kan jag gå upp här och kalla den för Dormsjö. Binary. Ta mindre plats. Så då har vi den här filen här som heter, som är på 332 meg. Om jag komprimerar den. Och vi kan bara, det är 100 megabyte som är gränsen för gratiskonto, men nu är den klar här. Så 74 meg, det blir bra. Då går jag här och går in i Sketchfab. Så, upload. Då ska jag välja den här. Så, nu är modellen klar. Och då trycker vi Edit 3D Settings. Så vi kan, först vi kan göra det, ändra kameran till 50 grader. Det liknar mest ögat då. Och sen så vyn kanske vi ska ha härifrån. Save view. Och sen cloud size. Det är de här punkterna då. Jag kan testa med 3. Så det fyller ut mer. Och sen så, om du ser här, är typ av shader. Jag ska få någon typ av skugga. Men vi väljer shadesless. Kanske är bättre. Så. Och sen går vi till lighting och väljer en bild. Den här till exempel. Set at background. Och sen ska vi se till att söder matchar, alltså ljuset matchar liksom väderstreckorna. Då tror jag vi måste rotera den lite grann. Söder är nog så här, va? Jag är lite osäker. Nej, men det här är söder. Orientation. Nej, så här blir bra. Och brightness. Det är bra att vi ser det vita mot bakgrunden. Så att det blir bra så här. Så går vi till postprocessing. Det här kan vara intressant. Om det blir någon typ av djup. Det blir något djup i bilden. Kanske är för mycket det här. Ja, det här blir nog bra tror jag. Och sen har vi, ska vi lägga in punkter. Och då, om vi tittar ovanifrån så är det Dormsjöskolan då. Kan jag kalla det för Dormsjöskolan. Så, och sen så ska vi välja kameran sett därifrån då. Det här blir nog bra. Så, och sen så skapar vi en, här är badplatsen, där är badplatsen, där är badplatsen. Och samma sak där, vi väljer en vinkel där man utgår ifrån, där, det här blir bra. Och sen så finns en ö. Det heter Smugglaren. Ska jag göra det här. Så. Och samma sak där. Ja, när man navigerar här så är det, om man har 3 knappar på musen så är den vänstra för att rotera. Mitten är för att flytta. Och höger var också för att flytta. Rotera, flytta. Ja, precis. Det är väl 2 olika saker. Men det var lite sådär. Nu blir det bra här. Man kan upp till 10 bestämda vyer eller punkter i gratisversionen. Så när vi är klara. Save settings. Publish. Och sen så ser vi modellen här. Då kan vi välja punkt 1. Och som ni ser, då, man roterar med vänster
musknapp. Och då blir någon typ av, och jag flyttar mig med höger eller mittenknappen. Och som ni ser så roterar man i någon typ av mitten av skärmen kan man säga. I det som är origin till rotationen. Alltså mittpunkten av. Alltså ni ser att den roterar. Det är lite svårt att navigera ibland. Så att jag brukar tycka det funkar bättre att välja här first person. Och då om jag scrollar här och walking speed räcker med ett här. Och så använder man piltangenterna och använder musen för att piltangenten får gå sidled, framåt eller bakåt. Och sen så använder man musen för att orientera sig. Nu gick det lite snabbt här. Så. Så walking speed 1. Så då kan vi se det som är bra. Vi kan gå till badplatsen så ser vi, ja, så här ser det ut om man tittar runt. Och så kan man gå till Darmsjöskolan och titta, ja, så här ser det ut. Liksom här är träden och här är liksom, ja, och sen så en annan intressant detalj är att vi kan liksom, här flyger vi över vattnet. Och sen så som här tänker vi att träden, de här är 40 meter höga så det, och det här är 0 meter. Så det, man kan också se, liksom vi kan flyga över träden så här. Och sen så kan vi till exempel stå på marken vid ett vindkraftverk och titta uppåt. Så här, så tittar vi uppåt. Så här stora är de, så här stora är de andra. Och sen kan vi också åka upp till ett vindkraftverk. Så tittar vi därifrån. Så ser vi hur stora de är. Liksom, och hur högt man ser liksom, hela omgivningen. Om man går till nästa här. Då står vi uppe här och tittar ner. Över härligheten. Ja, en annan intressant detalj som jag glömde att ta upp. Det är, här kan man lätt. Här är Darmsjöskolan. Så kan man bläddra här mellan de två bestämda platserna här.